Idag är vi hos emissionsaktuella Insplorion. Ett bolag som har en egenutvecklad och patenterad sensorplattform. En teknik som gör det möjligt att med nanoteknik mäta noggrant, stabilt och kostnadseffektivt. Bolaget är verksamt inom fyra grenar. Sensorer inom luftkvalitet, batterier, vätgas samt forskningsinstrument. Patrik, ni har en egenutvecklad sensorplattform och kallas samtidigt för ett cleantech-bolag. Kan du berätta mer om vad ni gör och hur det är kopplat till cleantech, eller miljöteknik som det även kallas för? Ja visst. Ja, vi har ju en sensorplattform som är utvecklad ifrån Chalmers. Där har vi en disruptiv teknik där vi börjar sälja den som ett mätinstrument. Det var det som vi hade i början. Och då var vi lite mer ett life science-bolag. Men vi har alltid sett att den stora nyttan och den stora möjligheten med tekniken är att miniaturisera den och jobba med robusta, små men ändå mäteffektiva sensorer. För att ofta då förbättra, och där det behövs förbättras, det är där det är ny teknik. Och ny teknik är ofta inom miljöteknik. Tittar vi på de områdena som vi jobbar med, då var det i våra kontakter med Volvo som de pekar på behovet av att effektivisera batterisystem. Att där behövdes det en bättre sensor. När det gäller luftkvalitet så är det också behovet för en kvävedioxidsensor där existerande teknik inte funkar. Och sen inom vätgas, där är det ett stort behov att effektivisera och få mycket snabbare sensorer för att kunna stänga av ett vätgassystem vid ett eventuellt tillbud. Så, och då har det blivit, där det är ny teknik, där behövs det optimeras och det är där som vi passar in. Och utvecklingen av era vätgassensorer har uppmärksammat globalt då den är världens snabbaste. Kan du berätta lite mer om det? Ja visst. Vätgassensorn har funnits med som en bubblare i bolaget ända sedan det grundades och det har utvecklats parallellt med vår grundargrupp. Och då kunde man publicera just att man har världens snabbaste vätgassensor i april förra året. Och det gav stora ringar på vattnet. Så då tillsammans med att även hela affären kring vätgas, att det började röra sig mycket med att fordonsindustrin investerar mycket, då tog vi tag i projektet och startade bland annat upp ett samarbete med PowerCell som blev finansierat av Energimyndigheten i slutet på förra året. Och där är det ett av de områdena som verkligen har rört sig mycket inom bolaget, som har funnits med som en idé länge men som nu verkligen har exploderat nästan. Och den stora elektrifieringen av bilar ger era batterisensorer väldigt intressanta. Vad bidrar det med? Där är det att effektivisera batteripaketet. Tittar man idag på batterier i fordon, lite olika från kemi till kemi, men så använder man alltid väldigt stora säkerhetsmarginaler för att man vill optimera det här med att antingen ha lång livslängd eller att ha bra effekt och lång körsträcka. Och i hela den optimeringen så funkar inte det tillräckligt bra med att bara styra och mäta på den voltmetriska mätdata som man har. Så genom att ge styrsystemet information om även kemiska förändringar, då kan man plötsligt optimera batteripacket mycket effektivare. För vissa kemier upp till 50% kan man få ut från vissa paket. Och om vi stannar kvar i området vätgas och batterisensorer, hur ser konkurrensen ut där idag? Vi går ju bara in i områden där det finns ett behov som inte är besvarat. Så tittar vi på batteri så kommer det ifrån ett behov ifrån fordonsindustrin där man helt enkelt inte lyckats med existerande tekniker. Sen sker det väldigt snabb utveckling, men just med att mäta i batteriets kemi och på det sättet ge kemisk data, där har vi en väldigt bra position. När det gäller vätgas så har vi en unik fördel med att vara världens snabbaste. Sen så finns det många andra vätgassensorer, men just när det gäller säkerhet, då gäller det att vara snabb. Det är att stänga av ett vätgassystem som det börjar ske en läcka i och potentiellt exploderar. Att stänga av det någon minut senare, det gör ju ingen nytta. Så att då kunna respondera på under sekunden där vi är unika, det är en stor styrka. Och ni tar nu in drygt 60 miljoner kronor i dels en riktad emission och dels i en garanterad företrädesemission. Varför gör ni det nu? Det gör vi för att accelerera båda de här projekten. Det är
där som vi ser att det är ett stort intresse och ett stort tryck, och att ha upp hastigheten så att vi faktiskt behåller det försprång som vi har och komma ut på marknaden snabbare än vad vi skulle göra med existerande medel. Det är helt enkelt för att öka trycket. Den riktade emissionen tillför institutionella investerare, bland annat den London-baserade specialistfonden AP Ventures, som fokuserar på värdekedjan för vätgas. Vilka fördelar för det med sig att ha en så pass stark strategisk partner? Ja, precis. AP Ventures är en av de här som vi fick kontakt med när det blev lite publicitet kring vår världens snabbaste vätgassensor. Så de har vi haft en dialog med i ungefär 1,5 år. Och att få med dem ombord stärker ju hela vätgasaffären avsevärt. Dels så har de ju väldigt mycket information. Hela deras investeringsstrategi är knutet till vätgas. Ungefär 70% av deras innehav är riktade till bränsleceller. Så de sitter på mycket kunskap och bra känselspröt. Dessutom så har de ett stort strategiskt tänkt och ett bra nätverk. Så det tillsammans gör att vi kan få ännu mer fart i vår vätgassensoraffär. Och avslutningsvis, Patrik, om vi blickar framåt. Vad ser du mest fram emot och vad fokuserar ni mest på inför 2021? Det är ju återigen vårt batterisensorprojekt och vårt vätgassensorprojekt. Att se till att få så pass mycket tryck i dem så att vi under den här tiden, under nästa år eller strax därpå, ska kunna få med en strategisk partner, en licenstagare, att på det sättet också få ut riktigt stora volymer av något av projekten, kanske båda. Då tackar vi dig, Patrik, och önskar dig fortsatt lycka till framöver. Tack så mycket.